Så, nu har vi gjort en video! En video! Det var ideal! En video! Okej, nej! Vi måste se vad vi ska göra. Eller ni har redan sett på tidligen. Men vi ska göra egna... Bara på smaken! Okej, hajpat intro. Konstig bild. Där vi har Marabou. Vad får jag? Oj. Jag vet inte. Och våra smaker är... Rosa lök, skänka. Våra smaker är vanlig smak och... Nej, stopp. Rostad lök. Min favorit. Skinka. Min favorit. Morot. Min favorit. Och müsli. Inte min favorit. Ah, nej! Stoj! Till! Hörrni, stopp! Stopp! Till! Köp! Nej, nej, nej! Vill ni se trollade trick, hörrni? Hörrni, vill ni se trollade trick? Nej. Jo, du vill ni. Nej! Varför vi sa att vi icke ville se trolleri? Du vet inte. Den trolleri, det kan vara farligt. Åh, vart det var grejer då? Vad bra jobbat. Åh! Åh, lada! Ja, nu så går vi till slutsen, eller? Ja. Så. Då tar vi igång. Då tar vi kolla. Ja, vänta. Vi har tänkt det vi ska göra. Vi måste förklara hur vi ska göra här. Vi ska ta det här, smälta i mikron. Vi ska på ungefär... Vi kan inte ha vattenbad för kastrullen var grötig. Och här så, då ska vi ha en sån här form och fylla botten. Ja. En sån här burk och fylla botten så att vi ska stelna. Vänta. Och så kommer vi ha en chokladkaka och en massa smaker. Vad gör jag nu? Egen gjorda chokladsmaker. Formell. Blalalalala. Olle, du vet nu inte hur man... Jo, jag vet. Du har något fel håll. Okej, ska vi öppna. Är ni kör den metoden? Nej, det kör vi inte. Men vad är det du ska göra för metod då? Du vet inte hur man öppnar chokladkaka. Nej, alltså det är inte så... Du står till och med här. Men det var det jag gjorde och du bara nej. Nej, du gjorde fel. Ska vänta, vänta. Dumpa. Man borde veta hur man... Det är minirutor. Vi har en liten chokladkaka. För... Legenden gör, det ska vara flera. Wow! Det ska vara snabbare, tror jag. Jag vet inte. Tror du, ja. Kan jag ta? Julius är inte så smart. Kan vi ta varsin? Ja, vi tar en. Okej. Jag tycker spara mina förresten för 3 timmar. Det smakar mjölkchoklad faktiskt. Jag bara tittade förresten där. Nu tar jag en den här mycket. Det är bra! Choklad i mikron. Nej, vänta, vi kanske måste ha. Vi kan redan se den här på Halloween. För oss är det Halloween. Men den här kommer inte upp vid Halloween. Den här kommer upp efter Halloween. För just nu, i verkligheten, inte för er. Just nu för oss. Alltså vänta Julius. Du måste ju ha en liten. Oh! Det blir moruppen där. Ja, men kan... Du är dum! Du har inte väl 4 andra skedar. Oh, what you say? Jag har bara några små teskedar och en stor. Så här ser det ut. Morot, vi får mer. Det kan bli gott. Alltså, ja, jag tror att gör. Okej, jag är min smak nu. Jag är müslin. Ja, eller nej, rostad lök är min favorit. Ska jag säga varför? Jag är skinkan. Ska jag säga varför? För att det kanske är för att det står favorit på den. I'm so smart. Du, det var lite för, alldeles för mycket choklad. Ja, du som hade i chokladen. Ja. Vi ska inte säga någonting till mig. Man vill bara slicka på den. Så har du inte varit av fjärn kanske. Hattjussal! Kommer det funka? Vi borde ha olja eller något. Gör det mysigt. Åh, vi borde ha bakpapper. De här kommer ju fastna sen.
Vi är dumma huvudet, vi kör. Nej, nej, vi kör på ändå. Men vi kan ju ta det här och lägga på. Ja, vi kör på ändå. Sen. Klick. Vi måste klicka upp det här. Vi ska ta lite rostad lök. Men det är så här, för jättemycket fast någon är. Rostad lök. Åter till resultatet! Nej, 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 vadå åter? Jag skämtar bara. Åter. Det sa ju som pumpa videon. Har du det? Kanske. Åter! Det är ganska dåligt just nu. Det är sen på kvällen. Men en halvtimme senare, eller 40 minuter. Okej, här är jag. Jag har müsli, skinka, rostad lök. Och moroten blev lite kladdig. Den kunde typ inte torka. Den kunde inte. Jag tog inte med själv. Ja, vi vilken smak var det med? Jag vill bara visa att den här ser så himla god ut. Nej, lök. Jag tycker att men vi börjar på varsin smak. Nej, nej, det gör vi inte alls. Det är så dåligt. Varför det? Vi börjar med lök. För annars kan vi inte alls. Nej, vi börjar, jag tycker vi börjar med morot. Okej. Okay. Okej. Okay. Den är lite där hård. Den här kunde du inte tro. Den är inte helt hård. Sven hade nog lite. Moroten smakar inte så mycket. Den var inte god. Den var faktiskt ganska god. Men nej. Jag tyckte att 1 till 5. 1. 2. 3. Här är det hård. Ja, men det är 3. Jag tar nästa. Den här vinen kommer bli för lång. Ganska god. Vi lägger det som vi tar lök. Rostar lök. Det finns i hela huvudet. Okej, det här kommer bli sämst i videon. Blum, blum, blum. Rostar lök nu. Vad gör du? Jag smakar. Ska inte dela den i bitar? Okej, okej. Vadå? Vi delar den i bitar. Ska inte jag få? Annars kommer inte du säga på. Varför det? Vi ska först ta en, sen en annan. Alltså, vi måste inte ha kniv. Vad ska jag ta? Glipp! Hur har du tänkt? Okej, men där är bara mjölk och choklad. Okej. Nej, vadå? Okej. Det är okej. Ja. Och Julius, du var bättre. Okej. Okay. Svan har en tandet. Och du är ganska ny. 3, 2, 1. Ah! Wow. Vad sköna med gummor. Det var jättegott. Ja, vi har annars många faktiskt själv alltså. Det var... Olle, du måste duga nu, Olle. Nej. Är det müsli? Det är kött. Det är kött. Nej, det är skinka. Okay. Skinka. Nej. Det var inte gott, men det var inte äckligt. Det var sjukt äckligt. Vänta, inte gott. Två. Kom. Nej, det var inte äckligt, men det var inte gott. Kom, Olle. En. Jag vet inte. En. Jag får två av mig, det var inte god. Det var inte god, men det var inte äckligt. Vi har en kvar! En kvar, den här tror jag är godast. Den tror jag inte. Jag tror inte den här är godast. Det tror jag. I don't feel about this one. Den här, jag tror den kommer smaka den här frukt och mandel liksom. Ja, exakt så tror jag. Nej, det kommer smaka russin. Ey, vad är det där? Ja, och så tar du. Ja, jag skojar. Olle, du har ätit. Nej, det har inte alls. Vad fick du äta? Olle, du måste äta på 3. 3! 1, 2, 3. Ingen lyckad, förutom rostad lök. Det var 4 av mig. 2, 3. Det var så skönt.
5 är en vanlig mjölkkaka. Nej, 5. Oh my god, eftersmaken med russin och choklad. Så, vi ses i nästa video. Hej då! Hej då!